Har du koll på Saraha? Jag tror det är så det uttalas i alla fall. Saraha. Det är arabiska och det står för rakt eller frankt eller öppet. Har du inte koll på det så beror det på två saker tror jag. Antingen så spanar du inte regelbundet in med snälladdat listan i App Store eller Androids Play Store. Eller så har du inte tonårsbarn. För bland tonåringar och unga vuxna så har det här exploderat de senaste veckan. Det är en tjänst som utvecklades av en saudiarabisk utvecklare under 2016. Och den utvecklades ursprungligen för att man skulle kunna leverera anonym feedback inom ett företag. Så att man faktiskt kunde lämna feedback till chefen, vara helt anonym och därmed kunna säga precis vad man tycker. Förhoppningsvis också positiva saker. Den här utvecklaren insåg ganska snart att han skulle kunna ha potential utanför företagsnätverket. Så att han gjorde en publiktjänst av det. Och den spreds i början av året stort i arabvärlden. Framförallt i Egypten kunde man se en här tydlig spik liksom när den här appen och tjänsten började spridas. Så från början så var det bara en webbtjänst. Och sen så har det blivit en applikation också för de stora plattformarna Android och Apple. Och vad du gör här det är alltså att du är anonym. Så för att kunna ta emot den här feedbacken så måste du skapa ett konto på Saraha. Och när du väl har ett konto där så får du en URL, en adress som är spridbar. Så att i mitt fall, jardenberg.saraha.com. Och den som klickar på den länken eller letar upp mig i tjänsten och kan alltså få en enkel ruta där det står say something concrete to Joakim. Ge lite konkret feedback till mig helt enkelt. Och den som levererar feedbacken är då helt anonym. Det är i alla fall premissen, det är så det är tänkt att fungera. Och om du inte har levt under någon sten så kanske du tänker så här, det här låter ju som Ask.fm som var jättestort under en period bland tonåringar just och som byggde på att man kunde ställa anonyma frågor, känsliga frågor. Hur ska jag bli av med mina fotvårtor eller hur ska jag tala om för killen i parallellklassen att jag vill gå ut med honom? Och så kunde man leverera anonyma svar på det. Och det finns fantastiska historier där ute på nätet om hur Ask.fm har hjälpt människor som har haft svårt och haft kluriga frågor och det har skapat fantastiska kontakter på sikt och sådär. Men det finns också berättelser om näthat och nätmobbing. Och det här var jättestort i skolorna under en period. Man fick krav från föräldrarna och gick ganska ofta med på de kraven också. Att man skulle blockera den här tjänsten. Så satt du på skolans nät så kunde du inte komma åt Ask.fm. Det var lite så här moralstorm, jag tror du kommer ihåg det. Och det där är problematiskt för att för det första, om vi ska prata om näthat och nätmobbing så måste vi börja med att förstå att det inte är nätdelen som är problemet utan det är hatdelen eller mobbingdelen. Vi behöver komma åt de grundläggande värderingarna i det här och inte bara stänga av kranen. För att två, så tar vi bort en tjänst eller stryper tillgången, eller stryper tillgången i en kanal så kommer det uppstå andra tjänster. Och om vi nu upptäcker här att Saraha används för mobbing bland tonåringarna. Men då hjälper det inte att stänga av den tjänsten för det kommer bara komma en annan. Och det här behöver vi begripa och det här behöver vi arbeta på att förstå liksom de underliggande mänskliga faktorerna. Och kanske till och med utnyttja det faktum att tekniken låter oss komma åt den här mobbingen eventuellt. Även om det är anonymt och vi inte vet vem det är så kan vi i alla fall se vad som sägs. Vi kan ta en skärmdump på det här meddelandet och så kan vi lägga upp det i vår kompisgrupp eller vi kan låta läraren lägga upp det i skolan. Så kan man säga, är det så här vi ska prata med varandra? Är det så här vi vill ha det? Och vi får liksom konkreta bevis på att mobbingen sker. Det blir inte he said, she said när man sitter framför rektorn så här. Utan det finns tydliga bevis på att det här har någon sagt och det här kan vi prata om. Vi måste också ha klart för oss att tjänster som Saraha idag, de uppstår inte i ett vakuum utan att den har exploderat som den har gjort. Det är för att Snapchat för ett litet tag sedan ändrade förutsättningen av sin tjänst så att man kan lägga in länkar i den. Du kan alltså ha klickbara länkar i en Snap nu. Och då har, ska man säga, då har Saraha gjort en koppling mot Snapchat så det är väldigt enkelt. Många tonåringar säger då att deras flöden i Snapchat är bara fulla av snaps med skärmdumpar ifrån vad de har fått för feedback ifrån Saraha och så en länk då för att andra ska kunna lämna nya meddelanden. Man kan ju tycka att det här är att be om trubbel, men hej, så är vi ju vi människor, vi söker bekräftelse. Anyway, du bör kolla upp det här för att det är det minsta vi kan göra det är att förstå hur de här tjänsterna fungerar. Att vi har lite skit under naglarna och testat dem själv. Så att
jag har inga aktier i Sarah här, men jag tycker att du ska signa upp nu och så ska du lära dig hur det här fungerar så att du kan ha en informerad och klok och välgrundad diskussion med din tonåring eller med din kompis, eller bara liksom argumentera för ett bättre samhälle där vi är schysstare mot varandra. Så testa Sarah här och så hörs vi sen.